Kära vänner, välkommen till Hjälbys kök. Idag ska jag göra egen kebab av den här slaget. Så stor blir den ungefär. Som en köttfastlimpa. Ja, vad vet jag. Men ungefär. Det är inte jalla jalla kebab åt alla som gurkan sjunger, men nästan blir det. Det blir inte kebabrulle, utan det ska bli då kebabtallrik. Men först ska vi göra kebabköttet. Det tar 3 timmar, det ska in i ugnen och gotta till sig. För att göra kebabkött så krävs det att man har cirka 1 kilo blandfärs, nötfärs. Man behöver 1,5 matsked spiskummi, mald. 2 matskedar lökpulver. 1 tesked peppar, typ svartpeppar. Vikpeppar går säkert bra. Men då kanske det krävs lite mer. 2 teskedar salt. Vi börjar med att sätta på ugnen på 100 grader. Därefter har vi blandat till kryddorna, rör om kryddorna riktigt noga. Och sen ska vi blanda i kryddorna i färsen. Sen ska det även i 3 pressade vitlöksklyftor och 1 ägg. Vitlöksklyftorna. Klyftorna ska då pressas i köttfärsen. Därefter häller vi på kryddblandningen som vi gjorde. Och 1 ägg ska i. Och sen ska alltihopa mixas samman, blandas riktigt väl. Nu ska vi forma kebabrullen. Så man får göra en som är typ en köttfärslimpa ungefär. Gärna så att det inte finns massa luftfickor i, men det är svårt att veta om det finns. Det här ser ut att vara ungefär som en köttfärslimpa. Och nu behöver vi, lägger den bit åt sidan, en bit ugnsfolie. Placerar vi rullen där. Viker ihop som en liten smällkaramell. Och de här ändarna som sticker ut på sidan och ska peka neråt så att vätskan rinner ner i en, eller droppar ner i en form som står längst ner i ugnen. Den här rullen ska vi placera på gallret. Längst ner i ugnen placerar jag den djupa formen, alltså braspannan. Och den här på gallret placerar jag då i 100 grader kebabrullen. Se till att de där flapparna då hänger ner där. Och nu ska den här gå i 3 timmar till att börja med. Jag tror de kan gå lite längre. Men minst 3 timmar, 3-3,5 säger jag. Jag hoppas att jag har inspirerat er att laga egen kebab. Det är enkelt att gå ner till pizzerian och handla en färdig. Men det är alltid roligare att göra egen. Det tar lite tid, men gott blir det. Jag vill passa på att påminna att jag vill ha fler prenumeranter. Det är väldigt många som tittar utan att prenumerera. Och varför ska man prenumerera på en kanal? Det är för att man ska kunna få uppdatering om nya klipp, så finns en liten klocka man kan klicka på. Och det skulle betyda så otroligt mycket för mig om just du skulle vilja prenumerera på min kanal. När man har väl kommit upp i 1000 prenumeranter
har man då chans att kunna tjäna några fjuttiga kronor på sina klipp. Och jag ser detta som en kul hobby. Och om ni vill hjälpa mig att nå det målet, att jag ska kunna få in kanske några slantar på just mina videoklipp som jag lägger ut här på YouTube, det skulle betyda jättemycket. Jag ser inte det som att det ska vara någon stor inkomst, men många bäckar små. Det betyder ju inte att man ska sluta arbeta för det. Så snälla, klicka ännu en gång på just prenumerera. Och gärna på klockan sidan om så ni får avisering om nya klipp. Tack! Till kebaben behöver vi kebabsås. Och den har jag tänkt att göra. Den är rätt lätt att göra. En deciliter fin mjölk. Och då ska vi ha även en deciliter gräddfil. Och en deciliter crème fraîche. Tre matskedar majs. Tre matskedar majonnäs. Och en halv matsked chilisås. Och en halv deciliter apelsinjuice, typ sån här utspädd, färdigt drickbar. En vitlöksklyfta. Och lite salt och vitlöppar. Och lite sambal. Kebabköttet ska då hyvlas. Det går jättebra att använda en osthyvel. Alternativ en riktigt vass svårtandad kniv kan man också skära till sina strimlor. Kebabköttet ska stekas i lite olja och i med kebabköttet i stekpannan. Kebabben är klar. Tack för att ni tittar på min kanal. Glöm inte att prenumerera. Det skulle betyda så oerhört mycket om just du vill klicka på den röda knappen.